är den här ökningen statistiskt signifikant mellan åren 2010 och 2015. Och då tittar jag på 2010, 2010 och så tar vi 28% plus minus 3, så blir det mellan 25% till 31%. Jag tar alltså 28 minus 3 får jag 25, 28 plus 3 får jag 31 och 2015 så är det 36 plus minus 3, så 36 minus 3 blir 33. Och 36 plus 3, det blir 39%. Sådär. Och så sen ser vi om vi får något överlapp i de här olika intervallen då. 25 till 31 eller 33 till 39. Nej, det får vi inte. Alltså så är ökningen statistiskt signifikant eftersom att det måste bli en ökning från det här året till det här året för att komma in någonstans i intervallet. Men var någonstans i intervallet, det vet man inte riktigt. Men svar... ja, ökningen är statistiskt signifikant.